Hej och varmt välkomna till Gullan Rullans äventyrs julkalender, lucka nummer 14. Och idag ska vi prata om att att man inte bara behöver åka på semester en gång per år och bara bränna alla 5 eller 6 veckorna om man nu har semester, om man inte har massa ledighet. Men om man jobbar och har semester så kan man faktiskt åka iväg en natt eller 2 nätter också. Vi har haft fantastiska upplevelser bara genom att åka iväg en natt. Mm. Och tiden försvinner i Gullarullan brukar vi säga. Så det känns som det är mycket mer än ett dygn som man är borta. Mm. Det är helt underbart häftigt faktiskt. Så när vi är borta ett dygn så är vi egentligen borta 3 dygn. Mm. Och är vi borta 2 dygn så är det som en hel vecka. Precis. Så att det är värt att åka iväg lokalt. Alltså bara åka iväg 500 meter och ställa sig vid vattnet eller vid slottet. Eller vilka underbara ställen ni och vi har i närheten. Så det är vårt tips. Åk iväg fastän ni bara har ett dygn. Vi har till och med åkt iväg och sen har Johanna gått och åkt och jobbat på morgonen. Mm. Och då har man haft liksom hela eftermiddagen, kvällen, natten, morgonen och sen går du till jobbet. Ja. Ja. Och det är häftigt. Och det är häftigt. Mm. Man kommer ifrån lite. Ja. Ett äventyr blir det. Ja. Ett litet mini-äventyr. Ett litet Gullarullan-äventyr. Precis. Härligt att ni följer oss. Vi är så glada för det. Tack så jättemycket. Ja. Vi ses imorgon. Vi ses imorgon. Tjingeling! Ha det gott.